The river is constantly flowing and turning, full of mysteries. You never know where it's going or where it will take you. The only thing you do know, you can't be downhearted in the middle of a big, beautiful river. This is also what happens in the tying room at your desk when tying flies. Any kind of insect can materialize from the piece of bent metal. Just a couple of thread wraps, hair and feathers. The world outside abandoned and forgotten, at least for a few hours. It's a happy place. Your mind starts drifting. Off to the next adventure. Where the mountain river runs cold and slow, and the sun never sets. No wind. Silence. Imagine yourself on that riverbank. Life is good. Life is very good indeed. Now you are on that riverbank, at peace with yourself. You and Mother Nature are perfectly aligned. Where time is of no importance anymore. Just eat, sleep, and fish. Det blåser som satan, men vad fan. Det får bli vad det blir. Det får bli vad det blir. Hallå Tortis, ska du vara med och taktiksnacka? Va? Ja, taktiksnack. Det gillar vi. Va? Och så pratar du med Marcus. Vadå, vad ska jag säga då? Eller vad? Ja, det är bara om vad som helst. Nu kan vi fråga hur jag mår. Nej, ja. Det är gärna en fisk. Ja, men... vad ska jag fråga då? Dagens fluga kanske då? Ja. Vi får se vad det kan bli, om det fortfarande är Bibios. Ja. Jag tror att det är dumt att frångå.
Men som du sa, Bibio lär ju funka. Då ser vi ju dessutom påslaget. Ja, jag ska se om jag drar på de där svarta, ja, större dyret-varianterna, om det kan funka. Eller vad det kan bli. Eller om jag kör med de där. Det är ju kul om man ser flugan trots allt. Ja, precis. Jag har lite svårt att se de där mörka. Mm. Men jag har ju den där F-line med benen på där också. Du har ju krippeln också som syns bra. Ja, om det nu är krippelväder. Ja, men det är väl verkligen svårkläckt för en sån slända. Ja, ja, absolut. Om det är en sån som... den oturen att kläcka, ja, den här dagen. Absolut. Nej, men vi får se. Trandemors Gomas ställe uppströms. Ska bli intressant att se om den där öringen lever kvar och vakar med den där stenen som jag har hört så mycket om. Ser du något? Nej, vi ser inga vak, men här brukar de vaka. Vi har inte sett någon vakning. Sista vaken. Vad såg du? Ja. Var då? Ute på andra sidan strömkanten. En meter nedanför den där stenen och 3 meter ut i fisket. Alltså vid den högra strömfåran på insidan där? Ja, det stod ganska rejält. Jaha. Ja, men den kan man ju stå där ute och kasta, ja, upp på. Ja, det såg väldigt rejält. Jag kommer bort till dig nu. Ja, härifrån såg man jättebra. Hitom stenen en meter i det där lugna. Ja. Det var en som bara head and tail. Där! Ja. Den var ju den som... Ja. Den var fin nu. Ja. Men den där kommer ju komma upp igen. Helvete vad vackert. Hur lugnt som helst. Alltså det går ju att gå ut här på den stenen. Den stora här. Ja. Och kasta upp den. Ja, ja. Om man inte skrämmer den då.
Jag kommer! Vilken jäkla guldtacka. Nästan 50. Ja, men alltså vilken jäkla pangstart. Från att känna att det kanske var lite kört så här eftersom vattnet hade stigit till så att vi såg de där vaken och sen... Det här är ju inte ens den stora som vi siktar på. Hur ser flugan ut? Kan du hålla upp den? Nej. Ja, den är rejält tilltupsad. Men den funkar igen. Fortfarande inte riktigt vad de heter, men jag skulle chansa på att det är brunforslända ändå, eller ja, vi vet inte riktigt. Den är stor i alla fall, är runt 13-14 mm och smal, mörk bakkropp på spinnarna. De nykläckta verkar vara lite gråaktiga, men någon sån har vi inte lyckats fånga än. Men idag blir det nog, eftersom det är... Jag har redan sett flera vid lägret här. Så det är så. Thomas till Marcus Mann. Ja, du kastar ungefär. Du kan ju vinkla dig lite mer mot mig. Ska jag gissa på honom och stäcka upp. Yes. Otroligt snyggt. Jag kommer inte kunna hjälpa dig med våningen. Ja, tack för guidningen. Tror du att det var den? Eller tror du att det var en som var större? För den var inte så extremt krallig ändå, den här. Ja, det måste vara den, för att jag tog exakt där det plaskade förut. En 40 cm borde ju plaska ganska bra alltså. Ja, jag låter det vara osagt om det var 40. Det var förmodligen lite mindre, men skapligt stark och stöddig. Vi säger att den är 40. Precis bortom det där brytet över stenen där. Den översta. Ta den nu då! Där sitter den! Ja! Där!
Men den där gills inte. Kompass, kompass, Marcus, kompass. Yes, jag är. Det ser ut att vara en jävligt fin öring. Snett ut till vänster från ett par år. Till vänster om stenen där nere, är det ljusa? Ja, men precis på morgonen. Ja, okej. Okay. Jag smyger mig lite ner och kollar läget. Släpp, Lina, släpp. Så. Åh, fy fan, vilken öring. Ja. Helvete. Den åkte ner och ställde sig till höger om mig. Precis. Och när jag skulle hova, då var det ju strömt. Så att jag fick skrika till Thomas att han skulle släppa efter. Så att den åkte in i hoven istället, med strömmen. Tartaröring. Alla Hoffman. Deluxe. Vad är det här för något? Ja, det är saltade gurkstrimlar till våran öringkvartal. Som nu ska hänga på tork så att de är riktigt krispiga och goda. Kanske behöver en klunk öl snart också. Det ser väldigt bra ut. Jag vispar bort hinnorna. Det här är crunch. Jävlar. Vad är det Thomas sitter och blandar ihop? Jag vet inte. Det är kapris, inlagd ingefära och en äggula. Nu blandar vi det här. Otroligt titta på. Jag satt då. Och så, då äter vi. Då stänger jag av. Det här med att välja fluga. Jag tänker den där som vi såg spänt. Om man tar något i liknande size fast i kläckarstadie, känner jag att jag får börja så. Jag måste ju börja med något. Om jag inte vet någonting, då känns det som att det är ganska bra med någonting som ligger i ytan och kan se ut som lite allt möjligt. Men om en stor öring går fram och tar en sån här på ett sånt här vatten, då tror jag att man är ganska rätt ute. Vi får se. Igång. Vi får vänta. The waiting game.
det är för fan backa. Nu kommer en öring in här. Två öringar är inne i mynningen. Filma där istället, Tompa. De kommer att sippa här efter kanten. Jo, där. Herregud, var en stick i Marcus? Fan, vad snyggt. Det var den linande. En lugn. Den blev inte glad. Coolt när han drog iväg i ytan. Ja. Men jäkla, jag vet inte vad. Otroligt. Vad heter det? Torped. Snyggt fiskat. Men var det den, första du såg? Var den första som var uppe och tittade? Var en annan, eller? Ja. Oj, den är långt borta. Jag har bara 6x. Jag kan inte hålla för hårt. Men gud förbannat. Lugna ner det. Nu ska vi få gå tillbaka. Kolla Tori som smyger på han. Precis. Jag ska på vilken sida jag vill ha lina på här. Ja, vi får se. Jag ska försöka få upp han i ytan nu så. Uff. Den var ju fin. Den är jättefin. Ja. Den är jättefin. Herregud, ja. Okej, den var lite större än vad jag... Ja. Jag tar den. Ja, de är finare här nere tycker jag, än där uppe. Det är lite mer koppar. Kan du hitta den där som vi såg igår, eller? En nykläckt grönögd selslända är ju ganska ljus. Mm. Ja, alltså det är toppkandidaten. Den här stor simslända då? Den... Ja, det är, den ser också. Vänta, ska jag se här. Och storleken på den då? Stor, ja, men den är 15 till 18, så den är ju väldigt stor. Jävlar. Alltså. Den är så stor kanske den inte var. Alltså, men hur stor var grön selslända då? Ja, den grön är ju 10 till 12. Ja, det är nästan för litet då, ja. Åt andra hållet. Forsländorna då? Ja, vad var det? Brun forslända hade, ja, du också. Ja, men den nykläckta igår var ganska fet. Mm. Det var ju spinnen som var... Den är ju 10 till 13 liksom. Och hur ser spinnen ut då? Eller var det där spinnen? Nej, här är hona spinner. Det där är väldigt likt. Hur stor är den då? 10 till 13, så det är, ja, varför inte. Det kan det fan vara. Nu närmar den sig. Nu närmar den sig. Han flyttade på sig. Ja, precis. Ja, han sket i den där. Ska bara göra så här och se. Och nu tar den. Nu kommer den ta den. Där! Så ja. Snyggt. Nice! Ja, men det krävdes bara lite att jag retade upp mig lite.
Han kanske inte vill ha döda helt enkelt. Precis. Kolla vad han smyger. Kolla Tordis. Ja. Ja. Ja, det var härligt. Tur att skogen är så snäll så att han låter mig ta den. Jag har så dåligt självförtroende nu för det är bara buskar och krångel. Och, jag får ångest. Den där hade du haft hur lätt som helst. Ja, det bara smyga ut lite. Mm. Inte någon risk att man kastar upp i buskarna. Men det finns fler. Ja. Absolut. Och större. Bara. Det där blir bra det. Nu ser jag inte att det blåser så jävligt, men jag vet ju vart han var. Oh, där sitter du ju på! Herregud! Snyggt kastat, Tompa! Otroligt, den tog den direkt! Va? Klockrent va? Kast! Smyger vi in här då? Nu jävlar. Det där ljudet vill vi höra. The sweet sound. Oj, vad han går. Jag tror jag kan sätta mig och avvakta lite va. Nu är det backingen. Ja, nu så. Det är 6-6 bara. Ja. Ja. Jag ska vara försiktig här. Ja, var beredd på att han simmar mot dig sen. Ja, den kommer. Jag backar. Ja då. Den är jävligt fin, Tompa. Det är ut och börjar bli ganska mör i alla fall. Nu så. När du närmar dig nu så... Ja, nu börjar han bli trött. Ja, då är det bara att dra upp han mot ytan så tar han. Nej. Så ja. Veva upp nu och så lyfter han lite. Tompa! Ja. Fy fan, vilken jävla öring! Det var cigarren. Är det det tror du? Ja då. Fy fan vad fin! Marcus! En bra med baklänges, vilken jävla öring! Shit, kolla skallen på den! Ja, jag ser. Den är nog närmare 55 tror jag. Ja, den är över 50. Ja, jag tror att den är 55. Kanske till och med längre. Ja, 55. Oj. Men gud! Va? Förlåt. Vadå förlåt? Jag är glad som en jävla spelman. Du fattar, alltså jag hann se att den var i alla fall 55. Ja. Så mycket hann jag se. Men det hade varit kul att ha haft ett riktigt mått.
Aj, hem bara. För den godaste cigarren i hela mitt liv. Nappet var ju kanske snyggast. Ja, man blir även fast man vet att man står och kastar på fisk blir man ju lika. Ja, men du hade ju spottat. Chockad och eller inte chock, men man blir ju alltid nästan lite tagen på sängen. Ja, men alltså det hade det inte blivit om det inte hade blåst så här, för vi såg den ju innan. Ja, ja precis, men jag hade inte riktigt koll på i rifflet vad saker och ting var. Men sen när den kom in här lite grann och jag såg ryggen på den, ja, ett par gånger. Jag kände att det här blir bra. Jag kände doften av cigarr. Mm. Även om jag inte hade kunnat räkna ut att den skulle vara så där jävla stor. Det trodde jag inte. Vilken skalle. Ja men shit. Drömöring. There is nothing more rewarding than catching a fish on that fly you tied yourself, especially if it's a good-sized fish on a tough day. You and Mother Nature are perfectly aligned once more. But summer is short in the north. It's time to pack, say goodbye to the riverbank, and return home again. Hopefully wiser, with new experiences and memories. Fulfilled and inspired by Mother Nature, this season's experiences bound into your new flies for next summer's adventure. And somewhere in that fly box, you may have the fly. That special one, that hopefully one day, on another riverbank, will hook your dream fish. Don't forget to spit on it 3 times for luck.